Vill du och dina kompisar genomföra era egna idéer? Vill ni samtidigt göra landsbygden eller kusten till en roligare plats att leva på? Kontakta då oss med idé, så hjälper vi er med kontakter, stöd och hjälp, pengar. Ni kanske vill anordna en festival, paintballtävling, fotoutställning, ordna en EPA-moppefestival, kanotsafari, testa kitesurfing, spela in en film, lära er köra folkrace, ordna en hopptävling. Vad ni vill göra bestämmer ni själva. Du och dina kompisar står för genomförandet. Vi står för stöd och pengar. Så vad väntar ni på? Kontakta oss. Tillsammans utvecklar vi landsbygden.